är det där? Vänta er inga under, vänta er inga under. För utgångsläget är så taskigt det kan bli för vår generation. Och felet gjorde ni, vi vill inte ha er hjälp, för då blir det fel igen. För ni har inte fattat hur det är man gör. Äta, sova, jobba, knulla, se på TV, lösa korsord, heja Sverige, tvätta bilen, läsa Fimpen, hämta lönen. Ingen vill lära oss att tänka själv, för att producera behövs inte det. Det är därför vi lever, och så vill vi inte ha. Så klart att vi inte finner någon motivation. Här finns bara skitjobb, inget som jag mår bra av. Har de här ledigt, har de tillverkar de ett. Här finns ingenting, här kan man inte tänka själv. Och så kallar de jävlarna det för demokrati. Nej, jag har fått nog. Om det ser ut som man fan tycker om vad man håller på med, va, så ser folk det. Mm. Hur ovan eller van man än är, va. Mm. Och reagera på varför står de där och släpper ut allt skit så här, va. Och vad håller jag på med? Man kanske inte tänker direkt, men undermedvetet i alla fall. Ja. Texter och sådär, va. Man skriver om hur man känner, va. Att fan, man har ju knappt någonstans att bo, va. Man får hyra massa jävla ockerpriser. Och man kan vara glad man har ett jobb. Och det finns så jävla mycket som kokar, va. Som
kommer ut hos många. Det är väl därför det finns den här. Och sen gå emot allt det här jävla superpopparna och... Folk som är som en själva liksom, som lirar den musik. Men det är inte några jävla stjärnor som glider omkring, bor i Los Angeles liksom, som inte hajar mycket och... Kommer om att jag är ett äckel? Jag lovar! Jag är ett stort äckel! Han är ett äckel! Jag är ett äckel! Jag går på en snobblugg. Och för sig, de är jävligt hyggliga där. Alltså, det är inget fel på dem, va? Men de tål ju. Eller men jag är andra pankar i plugget. Det får man ju höra. Det är ju kommentarer jämt, va? Så här skitroliga. Kina is! 90% av alla folk som ser mig säger det, va? Resten av procenten säger, åh jävla punkrockare, gå och häng det. En sån här intelligent, varierande. Men i och för sig, det plugget är, det är schysst i och för sig. För att alla känner så jävla litet, va. Jag är medveten om att jag är privilegierad som går i det plugget, va. Därför att, ja det är, i och för sig, det är ganska gamla lärare och sånt där, va. Men... punkrockare. Min morsa inte snackar med mig som jävla punkrockare. Jag tycker att jag är ett äckel i princip. Ja, hon tror att hon är socialist. Han vet vad det gör. Den tunga mutationen. Det är tanten att hon inte kommer att ta den.
med lite grann. Imperialistisk Coca-Cola. För mig betyder musiken jävligt mycket. Det måste jag säga. Musiken med de enkla, råa basakkorden som jag upplevde redan med Beatles-hysterin. Och som sen plottrades bort och blev väldigt fjärran med påkostade inspelningar och det blev så pass invecklat att man kunde inte riktigt följa med. Och nu har jag chansen här att kunna sjunga och apa mig helt enkelt. Och få ut en hel del, inte, kanske inte bara aggressioner utan även... konstpaus. Även... kan vi bryta där? om jag säger så här. Jag har blivit väldigt tom i huvudet just nu. Och det är kanske det som har fött det här behovet hos mig. Att jag kände att det fanns inte mycket mer att ge. Och då vill man ta till någonting nytt. Och punken ligger väl till hands där väldigt lätt. Det finns ju andra uttrycksformer som baserar sig på samma behov. Men jag är en produkt av jag kommer från en väldigt borgerlig familj. Jag har blivit uppfostrad ganska hållen och har väl brutit mig loss från det genom att ta det totala avståndet. Och med att klä mig på det här viset så visar jag mitt avstånd, inbillar jag mig. Och det går hand i hand med den musikformen som det är du. I don't need anyone. Don't need my mom and dad. Don't need no pretty face. Jag behöver mer levnadsstandard för mina föräldrar var de rika, va? Så att fel om man har ju fan kroppen. Det är fel om man har mycket pengar. Om man får om hennes föräldrar är rika, vet du, hennes fel. Hon kan vara lika tråkig som alla andra har, även om hennes föräldrar är rika, eller hur? Men det är inte tråkigt att hänga på. Är det inte vad jag hänger på då? Hur mycket pengar man har? Vad går gränsen för att veta? Det blir ingen jävlig Sverige som har social missa. Det blir ingen jävlig Sverige som inte har mat för dag. Kommer jag från jobbet vid 6:30 va? Jag menar inte någon, jag är med honom till exempel då, eller någon annan va.
Det blir mest att man sticker hem och lyssnar på plattor och sådär. Och så kan jag sticka ut och tära lite, va. Vi bråkar inte för att vi vill slåss, va. Vi bråkar för att vi tjafsar, va. Vi liksom... De vuxna, de är inte vana vid att man tjafsar mot dem, va. De är vana med att liksom, ja visst, ja det är begivet ungefär, va. Men vi vill bråka med den här generationen, va. För det är de som har gett oss allt skit, va. Det är deras fel att vi inte har någonting att göra, va. De ger oss bara det liksom. Allt skit som de har gjort får vi ta över, va. De har inte gjort något speciellt, va. Deras jävla höga standard, va. Det är ingenting att ha. Och liksom, när min generation växer upp, de som är punks nu, va. Då kommer det gå till helvete. Det är ingenting att snacka om. För ingen jävel kommer vilja göra någonting för det här samhället. Ingen jävel. Händer ingenting kommer gå till helvete. Och så har det varit länge nu. Det är bara att de där jävla pensionärerna, de ska göra röstet fortfarande. De som håller kvar vid allt gammalt skit, va. Har inte de funnits här i vårt revolution för flera år sedan? Jävla nollorna. Vad som kommer hända med mig är väl det att jag kommer väl kanske att finna... Eller jag är säker på att jag kommer att finna andra typer av filosofier eller uttrycksformer, men med samma grundtanke och i takt med min utveckling givetvis. Själva prylen kommer väl aldrig släppa, men klassen blir väl tvungen att släppa när du blir äldre, va? Mm. För det finns ju alltid den risken att man blir en jävla Svensson. Det vill man inte bli, man kommer bli det ändå, va? Mm. Tyvärr. Punken som den är idag är ju väldigt, väldigt extrem. Men det är ju som med den sexuella revolutionen, att man är tvungen att gå till en överdrift för att få fram något typ av resultat. Punken i Sverige, va, det är för mycket såna engelska punks, va. Liksom de åker till England och tror på punken i England. Punken i England och punk i Sverige, det är två skilda saker, va. I och med att punken i England, de har helt andra skäl. De är social med sig på det sättet. De har inte mat för dagen, va. De har inte husrum och sådär, va. Det har ju vi, va. Men vi har ju helt andra skäl. Vi har ingenting att göra. Det är därför vi är punks, va. Det är inte därför de är punks. De är punks av helt andra skäl. Så liksom de som springer kring ut menar tron att punk i Sverige är samma sak som punk igen. De kan ju bara skippa det, för det är det ju inte. Det är långt ifrån. Are you really going out with him? Stop the scene.
Jag var för fan i London. Jag var i London för 2 veckor sedan. Jag var i London för 2 veckor sedan och var just där för att kolla in hur läget var där. I musikstil, i publikstil. Och, alltså, det är... och precis fredagen, alltså det var dagen innan jag åkte till London, så hade Ebba Grön vid lira här. Vi hade en gala på gården här och det var helt enormt, vilken jävla... Ja, det var bättre respons då än vad jag gjorde. Helt... Och det fattar inte jag. Ja, men bortsett från att okay, ni var schysst. Kommer jag till London och gå på Marquee Club och se The Eater. Och jag är den enda jäveln på hela jävla haket som rör på mig. Och Eater står och skäller ut sin jävla publik och säger... Vilken var det en gång till förra? Eater? Ja. Eater då. Och de står och skäller ut sin jävla publik och säger Nina jävla svettiga jävla engelsmän, men den här killen är svensk alltså, han kan fan röra på sig. Jag säger bara det. Och det hände ingenting och vi gick överallt och såg varenda jävla gäng som lirade veckan. Jag kunna göra något mer alltså. Nej men jag menar liksom att... You just wait. Ja okej, okay. Alltså jag säger med att ni är så jävla bra därför ni har svenska texter. Det är ju det enda som, det är ju det som är någonting att sjunga för fan. Sjunga om vad man känner, vad man har att säga alltså. Ja, jag tycker att det här är väldigt värdefullt för den här ungdomen och jag tycker framförallt att vi vuxna liksom inte ska, att vi ska konfronteras med den här sortens musik, för ofta så tycker jag det är det att när man hör det här med punkrock och alltihopa. Jag läste i tidningen idag om det här Flower Power rörelsen i England då. Nu tycker de ju att den är ju ingenting mot den här punkrocken. De fruktade ju den då va. Och den fruktar punkrocken nu. Men jag tycker att, ja jag tror att det här säkert... Ja, de vuxna tror ju att det här är någonting som... De är helt enkelt rädda för den här. Och ungdomen är ju inte rädda av sig. De ser ju mycket mer framåt och de vågar. Och det är det jag tycker är så väldigt viktigt då, att vi vuxna ställer upp på det här. Och just den här saken med den här moroten som vi kom in när vi pratade om det. De kanske själva inte tänkte på det. Och när min son kom och ville han osthyvel så fattade inte vad han skulle med den till. Men det här är ju just den här saken att politikerna sänger dem en morot och tycker att det där ska de ta fasta på. Det är någon gång det ska hända någonting. Och ungdomar själva tycker att det måste hända nu. Så punkrocken liksom, är det en grej som har suttit, är det ungefär spark i anus på varenda jävla kotte alltså? Det mesta, jag menar, fan, ta riffen och allt det är gjort, det mesta va? Det man gör nu det är att man liksom lägger om dem och byter dem och kör dem i olika andra kombinationer. Men det som har gjort nu va, det man har gjort nu va, det är det att man har samlat alla och så kallat det för punkrock. Jaha, det sista. Nej men menar nu är det ju liksom, nu är det ju fan är hopplöst. Nej men du måste snacka för dig själv för fan. Ja men vad fan, jag sitter inte och pratar för dig, det är jag nej, som pratar. Nej jag hoppas det, men säg ja. Det är väl helt idiotiskt att påpeka att jag snackar för mig själv. Ja men säg ja, då är inte ja. Om det kommer ur min mun så är det jag som pratar. Eller hur? Okej. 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 Få se. Ja, kom igen, applådera, fy fan. Det är mesigt, uff. Ja, jag ser det, det är mesigt. Jag tror det är något nytt, va? Nu är du där igen, nu kör du på gamla beprövade grejer. Sug av, va? Mesigt alltså. Nej, stoppa in det. Jag tycker det går med hela jävla snacket på gång mot en motorskan, tycker jag. Eller hur? Ja, man ska ju framförallt spela intervjuer, det är lite dumt, eller hur? Då kan man visa picken och sånt istället. Vi får ordning. Nej, vi får ordning. Det är gammalt. Det är gammalt. Det är gammalt. Ja, så sitter vi här. Kolla. Ja, men... ja, det där är också kliché. Vadå kliché? Ja, du kunde gå med i amatörteater och få din aggression och utlopp för den där. Tjacka egna polar, helt enkelt. Vad säger du? Ja, men förlåt, får jag säga någonting nu? Jag tycker snacket går åt penis. Alltså. Jag måste gå upp mycket. Kan du säga? Ja, vi